Ja, jo, välkomna allihopa. Idag är det den 27 mars 2023 och jag hälsar alla välkomna som är här i rummet och alla som eventuellt lyssnar på det. Jag tänkte ta lite om det viktigaste först, nämligen kaffe tänkte vi planera och servera klockan 19, så det är om en stund. Sen är det lite annan information också. Det är så att jag har haft ett gruppledarmöte med gruppledarna här i fullmäktige. Och vi har diskuterat möjligheten att införa ett talarstol. Och jag får säga att det var en ganska stor majoritet för att vi skulle prova det under en period. Det innebär också att sittningen nästa gång kommer att bli annorlunda. Troligtvis blir det de styrande på den sidan och oppositionen på andra sidan i något fiskbensmönster. Vi får se hur det fungerar. Det kommer att bli mer information nästa gång. Vi kommer också att titta över det här med informationen som lämnas i början på varje fullmäktigemöte. Det som är skrivet, det kan ju vara en läsare. Det behöver man inte läsa upp här inne. Utan vi får se om vi kan dra ner på den stunden där. Är det så att det finns någonting som någon ordförande eller någon nämnd har gjort som inte återspeglas i protokollen, så kan man ju bifoga det vid sidan om. Så har faktiskt skett idag. Jag har sett att Johan Bolinder har lämnat in en särskild notering från sammanträde med Trafikverket. Det var den informationen jag hade och kan väl nämna också med en gång att justeringen denna gången sker tisdagen den 4 april kan 15. Och det skickas ut på fredag den 31 mars. Och sen har vi kollat upp vilka som är närvarande. Jag lämnar över ordet till Christian. Ja, vi ska ta in ett par stycken ersättare som ska tjänstgöra. Och då är det för Ann-Helene Nilsson så saknas det ersättare. Jaha. Då tar vi först för Mirza Hurmovic. Så är det Annelise Nilsen. Nej, Göran Rudelius är först. Ja. Göran Rudelius. Nu kommer han igen. Jag ser att Ann-Helene Nilsson är på ingång här, så jag loggar in dig manuellt här, Ann-Helene. Då var vi 41 stycken, känns det ju han. Tack så mycket. Då har vi kollat om närvarande och då ska vi välja ett antal justerare. Kan jag få förslag på en justerare? Två stycken ordinarie och en ersättare. Kan jag få förslag? Mm. Lisa Axelsson, Socialdemokraterna. Tack för det, ordförande. Och då föreslår jag My Ylinen, Socialdemokraterna. Tack så mycket. Kan jag få ett förslag till? Då Lars Nyström, Sverigedemokraterna. Tack, herr ordförande. Jag skulle vilja föreslå Arne Nilsson, Sverigedemokraterna. Och dessa två avser det ordinarie. Då har vi Jörgen Sjöslät, Centerpartiet. Ja, då har jag ett förslag till ersättare. Då föreslår jag Therese Nilsson, Liberalerna. Tack så mycket. Kan vi välja dessa fyra personer till ordinarie justerare respektive ersättare? Då går vi över till punkten 3 som är ärendeinformation från beredningarna och kommunstyrelsen. Vi ska godkänna föredragningslistan också. Jag har så mycket kladdar på mitt papper. Kan fullmäktige godkänna föredragningslistan? Då är den godkänd. Då går vi över till punkten 3, ärendeinformation från beredningarna och kommunstyrelsen. Jag lämnar ordet fritt. Där har vi Johan Bolinder, Moderaterna. Tack för det, ordförande. Ja, precis som du uppmärksammade så har jag tjuvstartat och bilagt lite information i ärendet som jag inte tänkte upprepa här. Däremot så kan jag utöver mötena med Trafikverket meddela att
vi har varit på några företagsbesök, bland annat Folktandvården och Excelbygg i Skurup, och uppdaterat oss på företagsklimatet här i kommunen. Vi har också haft vårt första budgetgruppsmöte som faktiskt denna gången bestod av hela kommunstyrelsen inklusive ersättare, där vi fick en bild av nuvarande ekonomiska förutsättningarna och helt enkelt påbörjade arbetet med budget 2024. Har också varit på SKRs valkongress i Stockholm där vi fick en ny ordförande vars namn jag har glömt för närvarande. Har också träffat Trafikverket så sent som idag i ett annat ärende, eller delvis annat ärende, nämligen att man helt nyligen har påbörjat en åtgärdsvalstudie, så kallad OVS, för E65 från Böringen kan man säga till Ystad eller genom Ystad ner till Simrishamnsrondellen. Och det är en åtgärdsvalstudie som beräknas vara avslutad i januari-februari 2024, som dels kommer att titta på trafikförutsättningarna inne i centrala Ystad, men också titta på resten av sträckan. Och ur Skurups perspektiv är det då framförallt våra av- och påfarter som vi hoppas kunna höja trafiksäkerheten kring i samband med att man gör den här analysen. Men vi kopplar också det till den avlastningsväg som behöver finnas i den mån det tillstöter komplikationer på E65. Och i dagsläget så har Skurup inte någon riktigt självklar omledningsväg. Och vår förhoppning är att vi ska kunna uppmärksamma Trafikverket på detta och kanske med gemensamma krafter få en ringled som faktiskt går i en cirkel. Bara en sån sak. Det var väl lite grann. Tack. Tack så mycket, Johan Bolinder. Då lämnar ordet till Niklas Olsson, Moderaterna. Tack för det. Då ska jag försöka sammanfatta vad som hänt på samhällsbyggnadsberedningen. Och vi tog en del beslut vid föregående möte för ett par veckor sedan. Där vi bland annat tittar på styrdokumenten som ligger hos oss. Och där har vi valt att skicka hit några till fullmäktige som ni får ta ställning till. Där vi bland annat vill upphäva ett par fördjupade översiktsplaner och vindkraftspolicyn som vi anser saknar något syfte framöver. Vi gav även serviceförvaltningen i uppdrag att revidera bostadsförsörjningsprogrammet. Det är dags för det. Och sen skickar vi ut en detaljplan för del av fastigheten Skivarp 37.1 på samråd. Och det är den ytan som är gamla stationsområdet nära Skivarp där man vill tillskapa villatomter. Tack! Tack så mycket, Niklas Olsson. Jag lämnar ordet till Ann-Sofie Andersson, Moderaterna. Tack för det. Ja, medborgarberedningen har haft en väldigt spännande tid sedan förra kommunfullmäktige. Vi har hunnit med 2 utbildningsdagar med fokus på individ och omsorg, inklusive flera verksamhetsbesök. Den 9 mars fick vi börja lära känna äldrevården, bland annat genom besök på Bruksgårdens äldreboende i Rydsgård, dagverksamheten Kristallen på Flintebro i Skurup och Heminsatsernas hus, där vi bland annat fick höra mer om hur man arbetar inom hemtjänsten. Under just den här dagen berördes gång på gång också en av de största omsorgsutmaningarna som vi har framför oss. I takt med att vi människor blir allt äldre kommer vi att behöva fler och nya typer av resurser. Redan idag är det generellt svårt att locka människor att arbeta inom vård och omsorg. Det fick vi lära oss att förstå. Och redan idag behöver man vara mer aktiv när man ser över sina ekonomiska resurser. Så i ett framtidsperspektiv behöver vi ha en hållbar personalförsörjning, god ekonomisk planering och vara öppen för att effektivisera och för att pröva nya idéer. Och här behöver vi alla anstränga oss. Och medborgarberedningen ska sikta på att på något sätt också försöka bidra till detta strategiska och viktiga arbete. Den 23 mars lärde vi känna kommunens familjeomsorg och LSS-verksamhet bättre. Bland annat fick vi en första inblick i hur öppenvården ser ut, lära oss om biståndsprocesser och även höra om olika utmaningar som finns.
Inom LSS så var det extra spännande att få höra om dagverksamheten, att Skurups goda arbete här har blivit en inspirationskälla för andra kommuner som till och med vill komma hit på studiebesök, och det är någonting som vi ska vara väldigt stolta över. Och nästa vecka så ses medborgarberedningen igen för att samla ihop all nyvunnen kunskap, och då kommer också startskottet att brännas av. Då ska vi aktivt börja arbeta med utveckling av medborgardialogen. Tack! Tack så mycket, Ann-Sofie Andersson. Då är det Tommy Elofsson, Moderaterna. Tack, ordförande. I KUBEN, eller kommunutvecklingsberedningen, så har vi haft vårt andra möte. Vi har nu lagt en plan. Vi har lärt oss känna varandra lite grann. Vi var ju 11 av 13 nya personer. Vi har gjort en workshop och vi har gjort en plan framöver i 4 steg. Så nu börjar vi känna att vi är på banan, så det här kommer bli jättebra. Tror jag i alla fall. Tack så mycket. Tack så mycket, Tommy Elofsson. Jag har inte fler talare i talarkön. Kan vi avsluta ärendet och lägga detta till handlingarna? Då är det ärendeinformation från revisorerna. Och Tommy Göransson ville säga någonting här framifrån. Han får nog ha en mikrofon, Peter. Ja, så du har redan fått den. Okej. Bra. Det är bra. Man ska ha speciella nyper till detta. Tommy Göransson heter jag. De som inte har sett mig för. Det är säkert många av er. Och jag är ordförande i den nya revisionen. Just nu har vi nämligen dubbla revisioner. Vi har en som håller på att granska 2022 års verksamhet, och de håller på med det fram tills att fullmäktige har hanterat resultatet för budgetåret 2022. Vi är 5 stycken i den nya revisionen. Ulf Nilsson heter min viceordförande. Vi har Anders Ekvall, Carl Kårbrandt och Anders Karlsson. Det är vi 5 som utgör den nya. Och ni får gärna kontakta oss om ni har saker till ni vill diskutera med revisionen. Man kan säga att revisionen är allmänhetens ögon in i den kommunala verksamheten. Vi är liksom de som ska lyssna och hålla koll. Vi har, förutom att vi har haft ett par utbildningsdagar med externa utbildningar, vi har varit på SKR och Ernst & Young, så har vi nu just på med jobbar med 2 projekt. Det ena är att ta fram vår revisionsplan för 2023. Och den andra är alltså upphandling av sakkunnigt biträde till revisionen samt auktoriserade revisorer. Det avtalet vi har med Ernst & Young, det går ut vid årsskiftet. Och en revisionsplan, det måste man ha för att kunna fördjupa sitt arbete. Och vi ska ju granska hela kommunens verksamhet övergripande. Och då måste vi ha liksom en plan på det. Men vi har startat med en så kallad uppföljande granskning. Det tog vi beslut om häromdagen. Ett viktigt inslag i revisionens arbete är att följa tidigare granskningar för att se vilka effekter förbättringsförslagen och rekommendationerna har fått. Och vi har valt ut 4 stycken granskningar från 2021. Det ena är granskning av miljöstrategiskt arbete och uppföljning av granskning av miljötillsyn från 2020. Granskning av bostadskön i Skurups hem. Också från 2020. En granskning som gjordes om kommunens ägarstyrning och kommunstyrelsens uppsikt över bolagen. Det gjordes 2021. Och en uppföljning av granskningen av intern kontroll 2021. Det är alltså den första grejen vi ska hålla på med. Som sagt, ni är alltid välkomna att komma och snacka med oss i revisionen. Så får vi hoppas att det går bra för oss och er. Allting går fred framåt. Tack för mig. Tack så mycket, Tommy Göransson. Kan vi lägga denna informationen till handlingarna? Ja. Då är vi inne på ärende nummer 5.
som väl är dagens största ärende. Och det innefattar försäljning av utomhusbadet på fastighet Magistern 2, innefattande bland annat anläggande av ny simhall. Jag tänkte faktiskt läsa upp det som står på kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige, eftersom vi har folk som lyssnar kanske rent av. Och det är ett ganska stort beslut. Kommunstyrelsens beslut är att förslaget till kommunfullmäktige är följande. Kommunfullmäktige uppdrar åt Skurups kommunala AB att genom en upphandling genomföra en försäljning av befintlig badanläggning på fastigheten Magistern 2 i Skurups kommun samt del av fastigheten enligt bilag 1. Försäljningen ska genomföras kombinerat med övertagande av drift av anläggningen, tillhandahållande till kommunen av vissa tjänster inom anläggningen samt anläggande och drift av simhall i Skurups tätort. Försäljningen ska genomföras enligt nedan. 1. Skurups kommunala AB inbjuder i en offentlig upphandling enligt lagen om offentlig upphandling, LOU, intresserade köpare till anbudsgivning avseende köp och drift i egen regi av befintlig badanläggning samt del av fastigheten Magistern 2 enligt bilaga 1 i Skurups kommun. Försäljningssumman får inte understiga anläggningens bokförda värde samt kostnader för fastighetsbildning och övriga utgifter kopplade till försäljningen. Köparen förbinder sig att fortsatt upplåta fritidsbadet för kommunens behov motsvarande nuvarande omfattning. Kostnaderna får inte överstiga kommunens nuvarande totala kostnad. Köparen förbinder sig att anlägga en ny simhall i anslutning till nuvarande friluftsbad. Simhallen ska inrymma minst en 25 meters bassäng med 4 banor samt en rehabbassäng. Framtida hyreskostnader ska beaktas i ordinarie beslutsprocess. Uppdraget innebär rätten att genomföra upphandling samt fatta tilldelningsbeslut under förutsättning att erforderliga avtal såsom köpavtal, driftavtal samt nyttjandeavtal godkänts av kommunstyrelsen. Det var yrkandet och jag lämnar ordet fritt. Då har vi Johan Belinder, Moderaterna. Tack ordförande. Majoritetsstyret i Skurups kommun har satt högsta fart i återstarten av kommunen och beslut finns redan fattat om ny skola och sporthall på Västeräng. Majoritetsstyret fortsätter på den inslagna vägen och presenterar nu nästa skarpa förslag. Skurups kommun är växande och är en viktig tillväxtfas. Att stärka utbudet inom kultur och fritid bidrar till kommunens ökade attraktivitet för såväl befintliga som potentiella och blivande kommuninvånare. Förslaget innebär att en privat aktör kommer att förvärva det befintliga friluftsbadet och förbinda sig att uppföra en simhall som dessutom erbjuder en höj- och sänkbar rehabpool för äldre samt babysim. Kommunen hyr in sig på dessa delar samtidigt som det står den privata aktören fritt att utveckla andra erbjudanden och aktiviteter i anslutning till simhallen som ytterligare breddar kommunens utbud. Detta ligger helt i linje med vår vision om ökad samverkan med näringslivet för att tillsammans utveckla Skurups kommun. Det skulle inte förvåna mig om vi kommer att få höra kritiker här idag som ifrågasätter meningen med en simhall eller om vi verkligen ska förverkliga den till vilket pris som helst som gick att läsa i ett debattinlägg i lokaltidningen häromdagen. Man bör då ha i åtanke att kommunen mottog en intresseanmälan i linje med detta upplägg för ungefär 1,5 år sedan. Strax därefter lades också fram ett förslag i kommunstyrelsen om att bygga en simhall. Förslaget återremitterades av det dåvarande rödgrönblåa styret med hänvisning till att flera delar behövde utredas ytterligare. Ett år senare tillträdde majoritetsstyret. Förslaget om en ny simhall kunde vi hitta i skrivbordslådan. Tyvärr kunde vi konstatera att ingenting, precis ingenting, hade gjorts eller utretts under det gångna året. Sanningen var nämligen den att det illegitima rödgrönblåa styret inte hade någon som helst ambition eller vilja att bygga simhallen. Därför faller oppositionens eventuella kritik i det här skedet tämligen platt. Man har nämligen haft alla möjligheter i världen
att ta fram precis det underlag man önskat och genomföra precis de utredningar man ville, men man valde att ingenting göra. Ni har därmed försatt er chans att bidra till Skurups kommuns positiva utveckling. Nu återstår det bara att se om ni avser att fortsatt obstruera den. Många är nämligen de kommuninvånare som hoppas på att vi inte längre ska vara en av fyra kommuner i Skåne utan egen simhall. Många är de kommuninvånare som hoppas att våra skolbarn ska ges de rätta förutsättningarna för sin utbildning. De äldre möjlighet att rehabilitera på hemmaplan och de allra yngsta möjlighet till babysim. Många är också de som hoppas att detta unika erbjudande till det privata näringslivet ska resultera i en spännande och utvecklande plats för både kommunen och dess medborgare. Jag yrkar bifall till förslaget. Tack så mycket, Johan Bolinder. Då lämnar jag ordet till Barbara Karimi. Vänsterpartiet. Innan jag börjar vill jag beklaga att Johan Bolinder fortfarande, trots att frågan har behandlats av en domstol, fortfarande inte erkänner det demokratiska beslut som en majoritet av det tidigare fullmäktige fattade att avsätta det moderata styret. Och fortfarande nämner det som ett illegitimt styre som bildades efteråt. Men hoppas att han växer med tiden och lämnar den frågan bakom sig och kan respektera demokratiska beslut. Ett annat demokratiskt beslut som han inte respekterar är nämligen det beslut som fattades av kommunstyrelsen när frågan kom upp. Att frågan måste utredas. Att det fanns frågetecken kring försäljningen. Förslaget lämnas utan att ta hänsyn till vad kommunstyrelsen hade fattats för beslut och vilka frågeställningar skulle klargöras innan det lämnas till fullmäktige. Och det blir klagligt. Men det kanske är så moderater tänker styra 3 år framåt, 4 år framåt. Jag vet inte hur länge det här gången kan de sitta i styra innan en del av deras allierade tröttnar på det maktfullkomlighet som Johan Bolinder visar. Till själva sakfrågan. I ärendet ser jag ingenting om en privat aktör nämnas i det förslag som ligger på bordet. Utan det ska vara en offentlig upphandling. Men när jag hör Johan Bolinder så verkar det som om det finns en tilltänkt aktör som ska ta över det upphandlingen. Och det är en privat aktör. Och därför tycker jag att man borde gjort det tydligare i den skrivelsen att det är en privat aktör vi tänker kunna delta i upphandling och inte vem som helst. Det kan vara en stiftelse som gör det. Det kan vara en ideell förening som gör det. Men Johan Bolinder har bestämt sig att det ska vara en privat aktör. Det finns andra brister i det här underlaget. Jag tänker att när vi säger att det ersättning som kommunen ska betala för simundervisning ska inte överstiga totala kostnaden som kommunen betalar idag, tycker jag att det måste framgå hur mycket det vi betalar idag. Den uträkningen ser jag inte i handlingar. Jag tänker också att det är beklagligt om vi ska sälja kommunens tillgångar till en privat aktör så som det är sagt här. Då måste det säljas till marknadsvärdet. Om man verkligen tycker att marknadsaktörerna ska vara och agera på Skurups verksamheter. Men Johan Bolinder och i det skrivelsen som Moderaterna har lämnat så står det att det ska säljas till bokförda värdet. Vilket naturligtvis är mycket mindre än det marknadsvärde den simhallen vi har idag har då. Och då undrar jag varför det ska vara att en tilltänkt aktör som Johan Bolinder har tänkt att sälja kommunens verksamhet till ska få köpa kommunens verksamhet till bokfört värde och inte till marknadsvärde.
De här frågetecken bör utredas naturligtvis. Det kanske är någonting för revisorerna att granska i. Det vet inte jag. Men för att vi i kommunfullmäktige ska kunna fatta beslut om ärendet, så tycker jag att delvis ska vi ha klart vad är marknadsvärdet för det fastighet och den verksamhet vi vill sälja. För att sen kunna avgöra om vi vill sälja det till bokfört värde eller marknadsvärde. Jag vill att vi ska ha det tydligt att det ska vara totala kostnader för simundervisning ska också vara tydligt klart innan vi tar ställning. Att köpa det garanterar att till den kostnaden ska vi köpa av någon privat aktör som Johan Bolinder har kanske har pratat med redan och tänkt till som köpare. Så därför tycker jag att ärendet ska återremitteras med de här två frågorna. Tack. Tack så mycket, Babak Berini. Jag lämnar ordet till Niklas Sjöberg, Sverigedemokraterna. Tack för det, herr ordförande. Skurs kommun har under lång tid växt och kommer fortsatt att växa och har därför är det nu hög tid att kommunen får ett badhus. Det har diskuterats sedan kommunen bildades i stort sett. Skurup är en av få skånska kommuner som inte har något inomhusbad. Och ska vi vara attraktiva så är som sagt var hög tid att skaffa det här badet. Och det är framförallt för våra yngre och våra äldre som behöver ett badhus i Skurup. Många andra kan ju åka till de här andra lite mer äventyrliga anläggningarna som finns. Och jag känner att vi har ett starkt stöd för våra invånare att tillskapa den här anläggningen nu. Så att ett starkt bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket. Det är Niklas Sjöberg. Då lämnar ordet till Jörgen Sjöslätt, Centerpartiet. Tack så mycket för det. Herr ordförande, fullmäktigeledamöter, press och övriga. I onsdags förra veckan så hade budgetgruppen möte för att få information om budgetförutsättningarna för 2024 till 2026. Förutsättningarna ser minst sagt tuffa ut. Kommunen står inför stora ekonomiska utmaningar. Och då gäller det att noga prioritera vad pengarna ska användas till. Förra kommunfullmäktige beslutade en majoritet om att bygga en ny skola på Västeräng för upp till 300 miljoner kronor. Och jag befarar att styret har blivit något av fartblinda när det gäller att ta på sig nya kostnader från kommunen. Och jag är faktiskt orolig för hur det här ska sluta. Dagens höga räntor belastar förvaltningarnas driftskostnader på ett kännbart sätt. Är det då framtida generationer som ska betala? Mot den bakgrunden tycker jag det är extra anmärkningsvärt att en ekonomisk preliminär plan helt saknas i beslutsunderlaget idag. Att bygga en ny simhall är en stor investering. Jag har noterat att man räknar med cirka 200 miljoner i Svedala för att bygga en ny simhall. Men genom att upphandla försäljning och drift av befintlig badanläggning med krav på köparen att bygga en ny simhall kan investeringskostnaden undvikas. Och det är så långt det låter bra. Dock så blir driftskostnaderna höga. Och det leder ju också till höga hyreskostnader. Och någon uppgift om hur höga de årliga hyreskostnaderna beräknas bli, det kan jag inte hitta i underlaget här. Så jag efterlyser ett bättre underlag när det gäller ekonomin, för att det som vi har fått här är mycket bristfälligt. Och med de utmaningar vi har idag så prioriterar jag dessa, om de nu hamnar på 15 miljoner eller 20 miljoner i kostnader, att de istället kan användas på ett klokt sätt till förskola, grundskola, vård och omsorg som är lagstadgade kärnverksamheter för kommunen. Och sen så jag och mitt parti, vi är positiva till att bygga en simhall lite längre fram i tiden. Ja. Då börjar grannkommunernas anläggningar bli lite mer slitna och ny anläggning blir mer attraktiv.
Och då har vi även fått fler kommuninvånare och förhoppningsvis en starkare ekonomi. Och när det gäller själva simhallen så är vi positiva till en simhall med kortbanor på 25 meter. Vi tycker en simhall ska byggas efter svensk simidrotts rekommendationer och vara uppdelad i 8 banor. 4 banor som det står i underlaget som minimum tycker vi är för få banor. Ska vi bygga en simhall så får det ändå vara ordentligt och inte någon halvmesyr. Då kan även mindre simtävlingar hållas här och det vore kul om det startas en lokal simklubb. Och en rehabbassäng med höjd sänkbar botten är också något som jag tycker är positivt. Sen tycker jag att det är kommunfullmäktige och inte kommunstyrelsen som slutligen ska fatta beslut om det kommande avtalet. För jag anser att det är en fråga som har väldigt stor betydelse och då är det ju bättre att ta den i kommunens högsta beslutande organ eftersom det är principiell betydelse. Och med anledning av det som jag har fört fram så yrkar jag i första hand återremiss och motiveringen till återremissen är att ta fram en ekonomisk kalkyl som reder ut de ekonomiska förutsättningarna för en eventuell försäljning av utomhusbadet på fastigheten Magistern 2 innefattande anläggande av ny simhall. Det var mitt första yrkande och i andra hand så yrkar jag avslag till liggande förslag. Och sen så tänkte jag även bjuda på ett par tilläggsyrkande för att det kan ju faktiskt bli så att kommunstyrelsens huvudförslag eller kommunstyrelsens förslag bifalls här idag. Och då har jag 2 stycken separata tilläggsyrkande och det första är att kommunfullmäktige ska bifalla slutet beslut, att kommunfullmäktige ska fatta slutet beslut istället för kommunstyrelsen. Första tilläggsyrkandet. Andra tilläggsyrkandet är att upphandlingsunderlaget ändras så kravet är en 25 meters bassäng med minst 8 banor som minimum. Tack så mycket. Tack så mycket Jörgen Sjöstedt. Vi kanske skulle ha detta skriftligt men vi kan återkomma senare. Då har Johan Bolinder, Moderaterna, begärt replik. Tack för det ordförande. Ja, det var verkligen till att helga det jag säger, 1, X, 2. När det gäller storleken på den här anläggningen, jag noterar att Jörgen vill inte bygga någon anläggning, åtminstone inte nu, och vill han bygga en så ska den vara mycket större än den som vi föreslår. Så det är också att helga det jag säger. Men när det gäller storleken på anläggningen så vill jag understryka att det vi går ut med i upphandlingen, det är det som vi garanterar och som vi kommer att få finansiera. Det är högst sannolikt att privata aktörer inte kommer att vilja bygga 4 banor för det är ett begränsat användningsområde, nämligen enbart till kommunens behov. Utan man kommer att vilja bygga någonting större. Och om vi specificerar det och ställer krav på det, då kommer vi att få betala det, Jörgen Sjöstedt. Och det var inte så långt in på ditt tal som du anförde oro inför denna betalningsförmåga. Så det är ju märkligt att du nu vill åta dig ett större betalningsansvar än vad du ville för 3 minuter sedan. Tack så mycket Johan Blindar. Det är replik Jörgen Sjöstedt. Ja Johan, ja, är det så att du vill bygga fler än 4 banor så tycker jag du ska föreslå det och liksom inte säga att det ska vara minst 4 banor men tror att det ska bli 8 eller hur du uttryckte det. Jag tror det är viktigt att man har ändå byggt upp en förväntansbild på en ny simhall och ska se ut. Och bygger man då något som blir minimum bara 4 banor så kanske inte det blir så många som är så blir så där jättelyckliga av våra kommuninvånare. Utan ska det byggas ska det ju ändå byggas något ordentligt tycker jag. Tack så mycket Jörgen Sjöstedt. Jag lämnar ordet till Aldon Kristiansen, Kristdemokraterna.
Tack för det, herr ordförande. Jag kan väl säga så här att jag har ju redan gått ut i pressen och sagt att vi ska ha en simhall till klar till 2026. Och då behöver vi ta det här beslutet i närtid. Så jag föreslår alla att ni följer mig i det avseendet. För övrigt då så yrkar jag ju bifall till kommunstyrelsens förslag. Och vad det nu så att säga, slutligen landar i. Jag har, kan väl säga, jag har under många år hållit på och driva den här frågan om då var det täckning av befintlig utomhusbassäng det handlade om. Så att det var ingen full simhall. Men jag kan mycket väl ansluta mig till att vi bygger en hel simhall. Jag har inga som helst problem med. Förutom det här så är det så att det är begärt återremiss av Vänsterpartiet. Och jag yrkar på att vi omedelbart ska besluta om det så att vi sparar in tid här ikväll. Tack för ordet. Tack så mycket. Jag ställer frågan till fullmäktige. Ska vi fatta beslut om återremiss eller ska vi fortsätta debatten? De som vill att vi återremitterar ärendet säger ja nu. Är vi färdiga att gå till beslut nu? Gällande återremiss. Gällande återremissen då, ja. Är det fullmäktiges mening att detta ska återremitteras? Ja. Och är det fullmäktiges mening att det ska avgöras idag? Ja. Ja. Omröstning är begärd också. Ja, här, vänta lite, du har inte talat om vilket så. Ja. Det är klart. Så får vi faktiskt lugna sig lite. Jag uppfattar som att ärendet ska avgöras idag. Omröstning. Då ska vi gå till omröstning. Och vad ska vi säga? Ja, återremiss. Nej, ja, avgör idag. Då är propositionsordningen sådan att ja, de som röstar ja, röstar för att det ska avgöras idag. Och de som röstar nej, att det ska återremitteras. Ja. Lena? Ja, Johan Bolinder. Tack för det. Ja, jag får erkänna att jag var inte riktigt med här i svängarna. Men det är ju bra att vi inte sitter och debatterar någonting som inte behöver debatteras. Och om avsikten är att återremittera så är det bra att ta ställning till det direkt. Dock avser jag yrka att i den händelse återremiss vinner gehör så yrkar jag att ärendet ska direkt justeras. Tack så mycket. Vi har Lena Axelsson också. Socialdemokraterna. Ja, då tänker jag att med tanke på då att det finns så många på talarlistan. Jag har ingenting emot det här att vi kan alltså avsluta och förkorta mötena. Men då hade jag önskat att man hade den informationen i början. Med all respekt, vi har en hel massa människor som har begärt ordet och har förberett sina anföranden. Och det känns... Jag ska vända mig emot det. Känns inte riktigt korrekt att hantera det så här. Då hade vi vetat om detta från början och lagt förslaget från början här. Jag tyckte att det var bättre ur demokratisk hänseende. Men här blir nu alla det blir streck i debatten för de som har förberett sig. I det här skedet så har jag inget yrkande och kräver ingenting. Men jag tänker att framgent behöver vi nog tänka på det så att inte de demokratiska möjligheterna att föra debatt och föra fram sina synpunkter kraftigt nedskärs i den här, om man ska fortsätta på det här sättet. Vi har också från oppositionens sida ingen möjlighet då att framföra våra synpunkter till press och så vidare. Jag kommer inte yrka om någonting idag, men jag vädjar till kommunfullmäktiges ordförande att framgent kanske hantera den här frågan på ett annat sätt. Tack. Tack så mycket. Hur som helst, de som önskar att... Anneli Nilsson också, Centerpartiet.
Jag vill stämma av med ordförande var vi är någonstans i processen. Som jag uppfattar så är vi inne i beslutsprocessen. Vi har kört en halvvägs omröstning. Inga yrkanden kan läggas. Så Jan Belinders yrkande faller för vi är redan inne i beslutsprocessen. Då måste vi köra hela linan ut nu. Nu är det återremissen som vi behandlar. Och ingenting annat, så uppfattar jag det som. Ja, det är återremissen, ja. Ja, men Johan Bolinder la ett yrkande mitt i sitt ordningsfrågeanförande. Om justeringen, är det du menar? Det kan man inte göra sin dags beslutat. Okej. Vi genomför... Han får upprepa det sedan Johan i så fall. Ja. Om det blir återremiss så får han upprepa sitt yrkande. Ja. Det här är inte fler ordningsfrågor. Nu ska vi säga här. Ja... Oppositionsordningen är att ja för att avgöra idag och nej för återremiss. Kan vi godta den propositionsordningen? Här är 41 röster avgivna och det blev ja 23 stycken och nej 18. Vilket innebär att vi kan skicka det som en minoritetsremiss för att utreda det om vi bara blir överens om vad som ska utredas under den remissen. Kan du läsa upp vad folket har yrkat här? Det fanns två stycken yrkanden gällande återremiss, och det var dels Barbara Rahimi som yrkade en återremiss för att ta fram marknadsvärdet och för att göra en tydlig beskrivning av totala kostnaden för dagens simundervisning. Sen var det ett återremissyrkande från Jörgen Sjöslätt. Som då yrkade att det skulle återremitteras för en ekonomisk kalkyl av förutsättningarna. Jag kan läsa upp hans yrkande här. Jörgen Sjöstedt lämnade in det skrivet här. Återremissmotivering. Återremiss för att ta fram en ekonomisk kalkyl som reder ut de ekonomiska förutsättningarna för en eventuell försäljning på utomhusbadet på fastigheten Magistern 2, innefattande anläggande av ny simhall. Ursäkta? En ordningsfråga, men jag kan inte komma in eftersom... Nu ska vi se. Varsågod Lena Axelsson, vi lyssnar på dig. Ja, vad bra. Med anledning då att debatten ströks så har vi från Socialdemokraterna inte haft möjlighet att motivera vår återremiss. Så det vill jag ha framfört. Men vi ställer oss bakom de återremissyrkanden som har kommit från Vänsterpartiet och Centerpartiet gällande de ekonomiska spörsmålen. Det vill jag ha framfört. För vi har inte haft någon möjlighet att framföra det på grund av att debatten ströks. Så mycket. Ja, då skickar vi det tillbaka som en minoritetsremiss med detta. Och här är då Barbara Rahimi och begärt ordet som en ordningsfråga. Jag tycker att eftersom ordföranden valde att avbryta och inte låta de som hade ställt upp sig på talarlista prata färdigt, så kanske har det funnits andra anledningar av de som röstade på återremiss som inte kunde framföra sina åsikter. Så jag skulle gärna vilja ha 5 minuter rasurering för att den samlade oppositionen som hade synpunkter ska kunna formulera ett enhetligt återremiss. Jag önskar 5 minuters paus. Nej, rasurering. Rasurering. Tack. Då tar vi 5 minuters rasurering. Jag kan inte återkomma. Då har vi två ordningsfrågor. Ja.
Innan vi tar ordningsfrågorna så vill jag säga hur vi har hanterat detta här framme. Vi har hanterat, och det är en minoritetsåterremiss. Fullmäktige har beslutat om det. Och då har ni möjlighet, oppositionen, att fylla på de grunderna för återremiss som tidigare har framkommit. Det bästa är om ni gemensamt enar er om en motivering för återremissen, inklusive socialdemokrater och de som inte har lagt fram någonting tidigare. Är det något särskilt roligt, Ann-Helén? Jag har ju ordet. Ja, du har ordningsfrågan. Ordningsfrågan. Vi kan ju inte sitta här när vi inte har debatt och sitta och säga våra motiveringar till återremiss. Ärendet är avslutat. Tyvärr ströps ju hela debatten. Det får vi leva med som sitter i oppositionen. Och vi vill komma in med en protokollsanteckning. Just av den anledningen att till exempel jag fick inte ordet och det var fler som tänkte säga någonting i debatten. Och nu är det som det är och det får vi acceptera. Men jag hoppas ju på en bättring i framtiden. Johan och Belinda var före Ann-Helén. Ja, nu är det så att om ni vill komplettera. Vi har röstat och vi hade inte någon direkt motivering till återremissen. Det var fullständigt medvetet från min sida. Då blev det en minoritetsåterremiss. Och vissa hade framfört sina synpunkter tidigare. Och socialdemokraterna och andra som, på oppositionen som vill att ytterligare ska utredas kan göra det nu. Och passar inte det så slipper ni. Det är helt och hållet upp till er själva. Men vi har återremiss från dem som Christian har läst upp. Och jag har diskuterat detta med Christian. Och så är det fullt möjligt att göra. Är det fler som vill inkomma med några återremissyrkanden? Då har vi Babak Rahim med ett ordningsfråga. Tack, jag tycker att spelreglerna ska vara tydliga och klara innan man går in i en debatt. Då. Om man hade haft möjlighet från de som ville begära återremiss att kunna framföra sina synpunkter, så kanske hade varit någon från den sidan som kanske tyckte, ja men det här kanske är en vettig grej. Då. Alla har vi ett individuellt ansvar för beslut vi fattar här. Så genom att strypa debatten tog ordförande möjlighet från fullmäktige ledamöter att kunna höra varandras synpunkter och fatta ett beslut utifrån sitt eget kloka huvud. Därför tycker jag att det är bra att ha spelreglerna klara. Är det så att för att det har kommit förslag på återremiss stryks hela talarlistan och så får vi ta ställning till det. Då får vi veta det att så här är det i all framtid. Och det kan vara att det var en nykommen situation och ovan ordförande som tyckte att okej, så här gör vi. Med facit i handen blev det inte bra då. Så jag skulle gärna, och då kan man inte säga att okej, de som framför en synpunkt får leva med att deras förslag på återremiss blir en minoritetsåterremiss. Då tar man möjlighet att de ska kunna argumentera för andra ledamöter som sitter här. Det sättet att hantera tycker jag att underminerar demokratin. Jag hoppas på en bättre struktur och tydligare spelregler i framtiden hur vi ska gå till beslut om det är ett återremissärende. Okej, jag hör vad du säger. Therese Nilsson har begärt en ordningsfråga. Ja, jag tror det har blivit sagt, men jag ville bara få konstaterat att vi som var på talarlistan, vi fick inte ordet helt enkelt, utan det blir avslag på den. Tack så mycket. Niklas Sjöberg, Sverigedemokraterna. Ordningsfrågan. Ja, herr ordförande, här gäller det ju vad med när man sitter i fullmäktige. Det har kommit ett yrkande om att vi skulle pröva om ärendet skulle avgöras idag eller återremitteras. Så det hörde ordföranden på och det var ju det vi tog ställning till. Och då är det ju naturligt att då kommer inte de som är längre ner på listan med. Då skulle ni protesterat vid det tillfället, inte nu. Tack. Tack så mycket, Niklas Sjöberg. Lena Axelsson, Socialdemokraterna.
Tack för det. Jag har mycket sagt hit och dit. Jag tänker att vi får väl lära oss av de misstagen vi gör och att vi kan komma framåt. Från Socialdemokraternas sida så inkommer vi med en protokollsanteckning. Tack. Tack så mycket, Lena Axelsson. Vi har Sven-Åke Strandberg, kommunens väl. Ja, som ett tillägg till den här återremissen så vill jag faktiskt ha prövat om det här är ett ärende överhuvudtaget för ett bolag. För ett bolag upphandlar ju faktiskt inte kommunala verksamheter, utan det är väl frågan om inte det skulle hanteras direkt av en kommunal upphandling istället. Tack. Tack så mycket, Sven-Åke Strandberg, och det är noterat. Och har Socialdemokraterna något liknande så är vi, tar vi tacksamt emot det. Det Magnus Bok, Sverigedemokraterna. Nej. Tack. Jag ville bara säga två saker. Och det är inte som en del av en debatt, för debatten är väl över för sen länge. Det jag tänker säga var, först och främst har vi gjort på liknande sätt när Annelien var ordförande under hela förra mandatperioden. Man börjar och testar, finns det, blir den återremiss, ja, då har man talat på en debatt i 2 timmar, man är effektiv med tiden. Det är ingenting konstigt med det. Men det är såklart att när det också är en återremiss och den har gått igenom, så ska ju motiveringarna vara klara och det ska alla få en chans också till. Så det var allt jag ville säga. Då har vi Annelie Nilsson, ordningsfrågan, Centerpartiet. Ja, eftersom jag blev nämnd i förfaringssättet i mitt tidiga ordförandeskap. Det stämmer att det har kommit under mötet ett återremissyrkande. Och oftast har jag låtit talarlistan gå klart och har också prövat om ledamöterna vill pröva det här yrkandet mitt i mötet. Här körde vi återremissen direkt utan att vi hann yttra oss i det fallet. Ja, nu är det inga talare i talarkön och som jag uppfattat så har vi beslutat om en återremiss. Jag hoppas vi kan lägga detta ärende till handlingarna och gå över till nästa ärende då. Då är vi inne på ärende nummer 6 på talarlistan. Och det är svar på en motion från Lars Nyström avseende tillträdesförbud för personer som stör ordningen på bibliotek. Det var bordlagt vid senaste kommunfullmäktigemötet. Men om vi går tillbaka i handlingarna så var kommunstyrelsens huvudförslag till kommunfullmäktige att man beslutar att bifalla motionen. Och kommunstyrelsens alternativförslag till kommunfullmäktige, det var att kommunfullmäktige beslutar att anse motionen besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelsen. Jag lämnar ordet fritt. Lars Nyström, Sverigedemokraterna. Ja, tack så mycket, herr ordförande. Skur kommun har flera trevliga och uppskattade bibliotek av kommuninvånare med personal som gör ett fantastiskt jobb. Denna personalen och kommuninvånare som besöker biblioteken, de har full rätt att ha en lugn och trevlig vistelse där. Och framförallt för personalen att de har en bra arbetsmiljö. Det tycker jag är väldigt viktigt. Sverigedemokraternas syn på biblioteken är att det är viktiga för kulturen inom Skurs kommun och värda att satsa på. Både nu och i framtiden. Därför har jag skrivit i en motion för att vi inte ska få en utveckling där biblioteken blir tillhör för social oro, aggressivt beteende, kränkningar, trakasserier, hot och våld. Det jag läste upp nu, det är något som fackförbundet DIK har tagit fram så tidigt som 2019. Då frågade de om detta. Och frågan var andel som upplevt social oro de senaste 2 åren. Och folk på folkbiblioteken var svaret 93%. 93%, det tål att upprepas. 93%, det är chockerande siffror. Så det som här tycker att ordning på biblioteket inte är viktigt kan ju ta sig en fundera innan det yrkar avslag eller besvar på denna motionen. Att det ska råda ordning och rimlig ljudnivå är ju något som de flesta anser som självklart här. Genom att införa tillträdesförbud för bråkstakar så kan det även fortsätta råda lugn och ro på biblioteken i Skurs kommun.
Därför biföll kommunstyrelsens huvudslag biföll motionen. Tack! Tack så mycket, Lars Nyström. Då lämnar jag ordet till Lumna Stensök och Göransson, Moderaterna. Tack ordförande. Stök och bråk i landets bibliotek är ett fenomen som har spridit sig snabbt i landets kommuner den sista tiden. Där ungdomsgäng går till bibliotek inte för att låna böcker utan för att stöka, bråka. De är ofta hotfulla och mot bibliotekets personal. De är inte där för böckernas skull utan för att kuva och dominera andra människor som finns där. Det finns bibliotek som har tvingats att stänga vissa tider som anpassning för de här ungdomsgäng, medan andra har fått anlita ordningsvakter för att skydda personalen och människor som vistas där. Och då frågan som ställer sig här är vem som ska bestämma i det offentliga rummet. Är det bråkstakar och ligister eller är det vanliga skötsamma medborgare? Bibliotek används för att låna böcker, hämta kunskap och är en lugn och viktig plats för dem som vill plugga i lugn och ro och göra en klassresa. Vi som kommun ska ta hänsyn till den stora skötsamma majoritetens medborgare och därför ska lagen om tillträdesförbud användas oftare. Och det här problemet med stök och bråk får inte relativiseras eller ignoreras. Jag yrkar bifall till motionen. Tack. Tack så mycket, Lubna Stensök och Jansson. Då har vi Francisca Macarena Kärchner, Schwenke, Vänsterpartiet. Jag hoppas jag uttalade rätt. Någorlunda. Ja, absolut. Det gjorde du. Det går jättebra med Francisca Kärchner också. Tack för ordet. Jag vill bara påpeka att det finns en ny lag som redan trätt i kraft 1 juli 2022 om tillträdesförbud. Därför vill jag också då yrka på att anse den här motionen redan besvarad. Tack så mycket, Francisca Kärchner. Då lämnar jag ordet till Babak Rahimi, Vänsterpartiet. Tack. Som Francisca precis påtalade så finns redan en lag. Motionen har lämnats till kommunen den 19 juli. Nästan 3 veckor efter att en ny lag har trätt i kraft. Och då undrar jag vilka andra förslag kommer Lars Nyström med, kanske vänstertrafik eller något sånt, eller vad det är som vi har redan som lag som Lars Nyström plötsligt kommer på att det är viktigt att vi i kommunen beslutar om. Finns det redan en lag att vi ska följa, så ska det följas. Jag tänkte bara läsa 2 stycken av det här tjänsteskrivelsen. En ny lag började gälla från den 1 juli 2022. Om tillträdesförbud i butiker, badanläggningar och bibliotek. Sedan tidigare finns nedskrivna rutiner för hot och våld på bibliotek i kommunen. Så behövs det en ny lag eller behövs det nytt beslut? Nej. Det är bibliotekpersonalen under punkt 1 i tjänsteskrivelsen. Det är bibliotekpersonalen i samråd med bibliotekschef som bestämmer när lagen om tillträdesförbud ska tillämpas. Alltså det finns redan rutiner för att hantera detta. Är det någon som stökar så har inte den personen plats på biblioteket. Och det finns både lag och det finns bestämmelser och det finns rutiner för bibliotekspersonal att hantera detta. Jag tycker att vi bör fokusera, om Lars Nyström vill vara proaktivt och tänka på personal, så är det bra att vi inte slösar bort tjänstepersonernas tid med att sitta och skriva att det finns redan en lag. Det är bättre om Lars Nyström kollar upp vilka lagar finns innan han skriver sina motioner. Jag yrkar på att motionen ska anses besvarad. Tack. Tack så mycket, Babak Rahimi. Vi har Andreas Oskarsson, Moderaterna. Jag vill bara börja informera dig, Babak, om att vi har högertrafik och lagen om vänstertrafik vet jag inte om har funnits, men högertrafiksomläggningen var väl 1968. Så att kanske lite sent för Sverigedemokraterna att komma med det nu. Jag vill annars bara yrka bifall till motionen. Och allt det du pratar om, Babak, det står ju faktiskt i motionen att det är det Lars vill genomföra enligt lag.
Och det är det vi gör nu också. Tack. Tack så mycket, Andreas Oskarsson. Det är Barmak Rahimi som har genmälen. Okej, mitt fel är att säga vänstertrafik när det handlade om högertrafik. Jag ber om ursäkt för det, men sakfrågan står fortfarande. När det finns en lagstiftning behövs inte några kommunala beslut kring detta. Jag hoppas att vi kan vara överens om detta. Tack så mycket, Barmak Rahimi. Jag har inga fler talare i talarkön. Är kommunfullmäktige redo att gå till beslut? Då ska jag lyssna på det här. Och det, ja, just det. Bifall har Lars Nyström yrkat. Lobna Stensåk och Göransson bifall. Francisca Kitchener besvarad. Barbara Rahimi besvarad. Och Andreas Oskarsson har yrkat bifall. Är det rätt uppfattat? Ja, då ska jag lyssna på det. Kommunfullmäktiges uppfattning. Kan kommunfullmäktige bifalla kommunstyrelsens beslag att bifalla motionen? Säg ja nu. Ja. Är det kommunfullmäktiges uppfattning att anse motionen som besvarad? Säg ja nu. Ja. Jag hör att kommunfullmäktige har beslutat bifalla motionen. Omröstning. Omröstning är begärd och ska verkställas. Då är propositionsordningen den att de som röstar ja vill bifalla motionen och de som röstar nej anser att motionen är besvarad. Som saknas. Åsa saknas. Så då har fullmäktige avgett 41 röster och utfallet är ja, det vill säga bifall till motionen 23 stycken och nej, det vill säga anser den besvarad 18. Jag finner att fullmäktige har beslutat att bifalla motionen. Då har vi ytterligare ett ärende med ungefär samma innehåll. Och det är punkt nummer 7 på dagordningen. Det är då Lars Nyssons motion avseende tillträdes för personer som går brott på friluftsbadet i Skurup. Och kommunstyrelsens huvudförslag till kommunfullmäktige är att besluta bifalla motionen. Och kommunstyrelsens alternativförslag till kommunfullmäktige är att anses motionen ska anses besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelsen. Jag lämnar ordet fritt. Lars Nyström, Sverigedemokraterna. Tack så mycket, ordförande. Vi har precis debatterat ordningen på bibliotek. Och det är en hel del gemensamt med denna motion som handlar om tillträdesförbud för personer som begår brott på friluftsbad i Skurup. Så jag tänker inte upprepa mig i den delen. Om det är viktigt med lugn och ro på biblioteket så är det viktiga på badet. Det är säkerhet. Det är många barn och en del av dessa barn når inte ner till botten i bassängen med benen. Och var och en kan ju tänka vad som kan hända om olyckan är framme. Och det räcker ju att personalen uppmärksamhet går till någon bråkstake som inte kan uppföra sig. Vad som kan hända då. Den uppmärksamhet som bråkstakar och stökiga individer förtjänar är att portas från badet. Till det som röstar avslå besvarad kan ju också ta på sig ansvaret om stök badet skulle innebära en olycka. Därför bifall till kommunstyrelsens huvudslag. Bifall motionen. Tack! Tack så mycket, Lars Nyström. Vi har genmäle från Barbara Rahimi. Replik på Lars Nyström. Tack, jag tänkte på det tidigare diskussionen vi hade
inte i förra punkten utan tidigare när du ville sälja badet. Hur ska det här tillämpas om badet blir privat då? Eller från Lars Nysson, Sverigedemokraterna. Det blir ju en återmiss på den som du initierar, Barbara Kramini. Så det får vi se när den kommer upp ju. Nu försenas ju badet. Med tanke på, tittar man ut så snöar det här ju. Då hade det varit trevligt med ett inomhusbad i Skurs kommun. Det är ju ganska kallt att bada vid den årstiden med snö. Tack! Tack så mycket Lars Nyström. Det är genmäle från Baba Krahimin. Jag blir förvånad över din uppfattning om vilka politiska beslut hur politiken kan genomföras så snabbt. Jag tror inte att om vi hade fattat om att bygga ett bad så hade det byggts direkt så att folk kunde gå och bada direkt efter matet. Jag tror inte det, men du kanske tror det. Då får stå för dig. Tack så mycket, Barbara Kahimi. Då har vi Lubna Stensök och Göransson, Moderaterna. Tack. Ursäkta. Lars Nyström, ja. Sverigedemokraterna begärde genmäle. Tack så mycket, ordförande. Ja, hade ni i oppositionen fått råda så hade ni aldrig blivit ett bad i Skurs kommun. Med tanke på hur länge ni har styrt en del av dina kollegor. De har styrt många gånger. Centern har både styrt med moderater, socialdemokrater och vilda och allt möjligt. Med den farten så kan det aldrig bli ett bad. Tack! Tack så mycket Lars Nyström. Då lämnar jag ordet till Lubna Stensök och Göransson, Moderaterna. Ursäkta, vad är det nu? Lägg in Magnus, han blir ordet också. Han har inte datorn med sig. Amen. Jaha. Magnus Alm har inte sin dator med sig idag. Jag kan inte lägga på lägen som just har. Ja, du går inte in här i listan, men jag lämnar ordet till dig ändå. Nej, men det får bli efter Francesca. Okej. Okay. Jag lämnar ordet till Lubna Stensök och Göransson, Moderaterna. Och denna gång ska jag inte avbryta dig. Tack, ordförande. Jag vill börja yrka bifall till motionen. Och samtidigt hänvisa till händelser på högervalsbadet i Lund i somras. Och vad det ledde till. Det är skandalöst att sånt kan förekomma i Sverige. Och vi som kommun ska definitivt inte acceptera att något sådant kan ske i kommunen. Tack. Tack så mycket, Lubna Stensök och Göransson. Då lämnar jag till Franziska Kärchner, Vänsterpartiet. Tack så mycket. Jag vill yrka på att motionen ska besvarad med hänvisen till tjänsteskrivelsen. Och åter här igen så har vi ju en lag som har trätt i kraft. Så att, ja. Tack så mycket, Franziska Kärchner. Då lämnar jag ordet till Magnus Alm. Tack, ordförande. Ja, vi har hört Lars vurma för en ny simhall och bada tidigare. Så tänker jag att jag ser verkligen fram emot på invigningen Lars i ett par antingen blåa, röda eller kanske bruna speedos tar premiärdoppet inför media i kommande bad. Tack! Tack så mycket. Då lämnar jag ordet till Niklas Sjöberg, Sverigedemokraterna. Ja, herr ordförande. Jag vill också yrka bifall till motionen. Och jag tycker det är viktigt att vi som högst beslutande organ i Skurs kommun och som del av politisk ledning, att vi är tydliga till vår personal att när det begås brott i vår verksamhet, med att vara på bad eller på bibliotek eller i skolan, så ska man känna den tryggheten att då ska man anmäla. Det är jätteviktigt. Så att vi ska inte skämta bort det här på något sätt. Det är jätteviktigt. Tack! Tack så mycket, Niklas Sjöberg. Då har vi Andreas Oskarsson, Moderaterna. Det är ju trevligt. Magnus Alm har insett att det kommer att bli ett bad i alla fall. Till att börja med. Men fram till det så kan vi ha ordning och reda, så därför vill jag yrka bifall till motionen. Tack så mycket, Andreas Oskarsson. Då har vi Anneli Nilsson, Centerpartiet. Tack för det. Ja, alla vill ju nog ha ordning och reda på badet. Det är vi nog inte oense om, och vi har en lag att stödja oss på, så att det kan vi ju redan utföra ordning och reda på badet. Och jag är lite fundersam. Det svajar lite i styret.
Ibland ska vi följa tjänsteskrivelsen noggrant. Och sen ibland, när man vill ha lite populistiska förslag, då spelar det ingen roll att man skriver en motion fast den redan finns i lagtext. Det är till slösa bort vår debatttid egentligen här i fullmäktige. Det borde följas med att den är besvarad och ingen ytterligare debatt, för det är ju redan genomfört. Det handlar mer om rutiner, om det skulle uppstå. De borde vi ju forma ut kanske och följa upp. Hur fungerar det våra bar? Det räcker inte bara med det här läget. Vi måste ju egentligen se framåt. Behöver vi ha den kontrollen, och i så fall hur har vi den kontrollen så vi skyddar våra barn som är på badet i så fall? Tack. Det är som ett yrkande om bifall, eller besvarad. Besvarad, tack. Tack så mycket. Du lämnar ordet till Lena Axelsson, Socialdemokraterna. Tack för dig. Ja, Andreas Oskarsson, kan väl börja med att vi fick ju aldrig komma till tals om hur tillvida vi var för eller mot någon simhall i Skurup. Men nu har du ju redan indirekt fått svar på den frågan. Så då kan vi gå vidare till nästa. Jag skulle ha yttrat mig på föregående punkt också, men jag tänker att jag kan ta det här. Jag satt och funderade nämligen när det gällde biblioteksfrågan om vi hade haft några incidenter på biblioteket. Men det läste jag i handlingarna när klubban hade fallit att det hade vi hittills inte haft. Det har vi inte haft på friluftsbadet heller. Och det ska vi bara vara tacksamma för. Men nu har vi en ny lag som börjar gälla från den 1 juli 2022. Och ibland i debatten får man nästan en känsla av att vi på oppositionssidan här, vi skulle vara emot ordning och reda både på biblioteken och på baden. Det är vi absolut inte från Socialdemokraternas sida i alla fall. För att vi tycker också det är förfärligt att barn och äldre också vad det beträffar inte kan vistas på vare sig bad eller på bibliotek utan att känna en oro för att det ska utsättas för våld eller kränkningar. Det är vi absolut helt emot. Men precis som Annelien också är lite inne på här, att det finns ju en lag. Det som då däremot är viktigt och som också står i tjänsteskrivelsen, det är då att det står nämligen så här ordagrant: sedan tidigare finns nedskrivna rutiner för hot och våld på friluftsbadet i kommunen. Den är likalydande i texten till biblioteket. Dessa rutiner kompletteras nu och utökas. Ja, det är precis så det ska gå till. Men vi ska också hjälpas åt och se till så att vi verkligen ser till att de efterlevs. För det är den viktigaste och springande punkten i detta. Jag yrkar på att anse ärendet besvarat. Tack. Tack så mycket, Lena Axelsson. Då lämnar jag ordet för replik till Niklas Sjöberg, Sverigedemokraterna. Tack för det, ordförande. Nej, Lena, det har hänt väldigt mycket på baden genom åren. Så att det är många som har avvisats därifrån. Men det är viktigt att de som jobbar i de här verksamheterna känner stödet från den politiska nivån. Att vi står bakom dem. Tack. Tack så mycket, Niklas Sjöberg. Då lämnar ordet till Sven-Åke Strandberg. Det här är Lena Axelsson, replik. Ja, jag ska bara kolla så mycket för nu på. De missförstod du mig, Niklas. Jag har inte sagt att det aldrig har förekommit några incidenter. Men det jag menar att de behövde tillämpa lagen. Jag kanske var otydlig där. Att det har funnits incidenter. Men då visade det sig då att personalen har kunnat sköta det för det regelverket som finns. Och det är bra. Nu har det stärks ytterligare genom att vi har fått en ny lag från 1 juli 2022. Så det gäller att skydda de kommuninvånare som vistas på bad och på bibliotek. Och där är vi helt eniga. Jag tror inte det är någon här inne som tycker någonting annat. Men det behövs inte ytterligare, utan vi ska följa den lag som finns. Och följa upp så att man verkligen efterlever den. Det var det jag menar. Tack. Tack så mycket, Lena Axelsson. Då lämnar jag ordet till Sven-Åke Strandberg, kommunens väl. Ja, tack för ordet. Ja, ordning och reda på bibliotek och bad och övriga samhället vill vi alla ha. Men jag har fullt förtroende för vår personal faktiskt, att de sköter sina arbetsuppgifter och att de avvisar folk eller sa till folk om de inte sköter sig. Men när man nu sitter och motionerar och debatterar om att stärka det här och driva igenom motioner på lagar som redan finns, det ser jag som att man misstror personalen, att de inte klarar av sin arbetsuppgift. Jag tycker det är lite skamligt att sitta och motionera på det viset, för vi har bra personal som faktiskt kan ta ansvar för sitt jobb. Tack för ordet. Och så yrkar jag på att
ärendet ska vara besvarat. Tack så mycket, Sven-Åke Strandberg. Antecknar här, och då har vi Maria Therese Kristensson, Vänsterpartiet. Ja, jag sitter här och undrar, var tycker egentligen Lars Nyström det finns brister i den nya lagen som kom till i somras? Tack så mycket, Maria Therese Kristensson. Det är inga talare i talarkön. Barbara Grahimi har begärt ordet, Vänsterpartiet. Tack. Jag har en reflektion, för det har varit i tidigare fall, till exempel när barn- och ungdomsfullmäktige har kommit med förslag, när skolorna har kommit med e-förslag, då har det från det, jag vet inte vad jag ska kalla er, blåbruna styret, i alla fall från styret har det kommit synpunkter på att vi ska informera allmänheten om vilka beslut vi kan fatta. Och att det har kommit Lars, till exempel Johan Bolinder har varit väldigt tydlig att han vill att vi ska inte ta upp motioner som vi inte har rådighet över då. Och här finns redan en lagstiftning. Det finns redan en lag. Personalen säger att vi har rutiner att hantera det utifrån den lagstiftningen. Om ni sen sitter och lämnar fram förslag och röstar på det, då hur kan ni motivera för de här ungdomarna som kommer med förslag att deras förslag är inte välkomna? Har ni funderat lite på det? Gör ni rätt till folk som vill engagera sig i politiken när ni själva kan komma med irrelevanta motioner? Och så kan ni säga till allmänheten som inte har den möjligheten att sitta här att de måste komma med relevanta förslag som vi har rådighet över. Är det inte dubbla motstockar? Jag lämnar ordet från ordningsfråga till Lars Nyström, Sverigedemokraterna. Tack så mycket, ordförande. Vem sitter du kallar brun, Babak? Och vad menar du med brun? Jag tycker du kan förklara för dig för kommunfullmäktige vad du menar med det. Tack så mycket, Lars Nilsson, Sverigedemokraterna. Där kom ett replik på Babak Rahimi, Vänsterpartiet. Ja, det var ett icke-svar jag fick på själva frågan. Jag sa att jag vet inte vad jag ska kalla er. Byrån, blåbyrån eller styret. Du svarade inte på min fråga utan hängde upp dig på ett ord. Och det är ett sätt att inte svara på frågan och gömma dig bakom de här retoriken då. Det är inte värdigt fullmäktige. Tack så mycket, Babak Rahimi. Då finns det inga fler talare i talarkön. Är vi beredda att gå till beslut? Då har jag uppfattat följande. Bifall ifrån Lars Nyström. Bifall ifrån Lobna Stenesåk och Göransson. Francesca Kärtsner anser den besvarad. Niklas Sjöberg bifall. Andreas Oskarsson bifall. Allenén Nilsson besvarad. Lena Axelsson besvarad. Och Sven-Åke Strandberg besvarad. Har jag rätt uppfattat yrkandena? Då föreslår jag en propositionsordning att vi ställer de här förslagen mot varandra helt enkelt. Och då ställer jag frågan, de som menar, vill kommunfullmäktige bifalla motionen, säger ja nu. Ja. De som anser motionen besvarad, säger ja nu. Ja. Jag hör att kommunfullmäktige beslutar att bifalla motionen. Omröstning är begärd och ska verkställas. Nu ska vi se. Ja, det är bifall. Då är följande propositionsordning, den som jag föreslår här. De som önskar bifalla motionen röstar ja. Och de som önskar att bifall eller motionen ska anses besvarad röstar nej. Kan vi godta den propositionsordningen? Ja. Mm-hmm.
Ja, då är röstningen avslutad. Jag ser att utfallet har blivit att 23 ledamöter röstar för bifall av motionen. Och 18 stycken anser att den ska vara besvarad. Det finner därför att kommunfullmäktige har beslutat bifalla motionen. Ja, det har varit en svettig period. Ska vi ta 15-20 minuter till lite kaffe? Mm. Kan du hämta det? Vi säger 20 minuter då, och då är klockan 20 minuter över 7. Kaffet står här ute, så det är bara att gå ut och dricka. Mycket pressat på det var Ja, nu är vi alla närvarande lite tidigare än jag sa. Jag tänkte återuppta mötet. Och då är vi inne på, det är ingen som har skiftat här och fått ersätta och så, utan alla är som ni som satt tidigare. Det är bra det, och så vill jag bara påminna om den här listan som ligger här på mitt bord, att alla har kryssat i, och det gäller även ersättarna. Glöm inte att fylla i, det är jättebra. Här har vi en som har glömt. Så. Ja, då återupptar vi mötet och går in på punkt 8. Det är då svar på motion från Babak Rahim i Vänsterpartiet om stärkt stöd för HBTQ-personer. Och då har detta passerat då kommunutvecklingsberedningen, och deras förslag till kommunfullmäktige är att kommunfullmäktige anser motionen besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelserna. Alternativförslaget från beredningen är att kommunfullmäktige beslutar att bifalla motionen. Och sedan när det då passerade kommunstyrelsen, så har kommunstyrelsen inget att invända mot kommunutvecklingsberedningens förslag. Jag lämnar ordet fritt. Då har vi Babak Rahim i Vänsterpartiet. Tack. Den här motionen har varit med i fullmäktige en gång tidigare också. Där ansågs motionen besvarad med hänvisning till att förvaltningen, serviceförvaltningen och föreningsenheten hade utarbetat ett förslag kring social bokslut för att vi ska kunna... Är det någon som lämnar matet så... Är det någon som har lämnat matet så får man ha en ersättare kanske. Jag hör inte. Har du avslutat? Nej, jag har inte avslutat. Men jag säger att vi är inte 41 personer vid förhandlingsbordet. Det är en person som står. Okej. Okay. Och lyssnar på vad du säger. Okej. Okay. Bra att han lyssnar. Det har... varit att eftersom vi hade, eller förvaltningen hade ett förslag kring social bokslut, så skulle det anses besvarat. Det förslaget kring sociala bokslut gick inte igenom, därför aktualiserade serviceförvaltningen återigen det här andra attsatsen
som handlar om att föreningar som inte aktivt arbetar för likabehandling och studier ger stöd till hbtq-personer ska inte få stöd. Bakgrunden till den här motionen är ett vittnesmål från en tjej som förra året när det var Skurups Pride stod och berättade hur hon hade blivit behandlad i Skurup när hon kom ut som en hbtq-person. Och både i skolan blev hon mobbad. Hon kände att hon inte hade något socialt sammanhang i Skurup. För att på många ställen blev hon av de jämnåriga som var i verksamheterna blev utmobbad och isolerad. Och hon mådde dålig och det bildades verksamheter, föreningar och en förening för att kunna stötta upp. Men hon, henne och de personer som hamnar i liknande situation. Det finns en verksamhet redan nu i Skurup där vi ser att det är ett antal ungdomar som känner att de blir utmobbade i olika verksamheter, kommer och berättar om sin situation och får en trygghet. Jag menar att det ska inte vara så att det ska finnas en förening som isolerar en skyddad verkstad för de som inte får den servicen som vi som kommun ger till alla genom våra föreningar. Det ska vara tydliga signaler. Vi pratade tidigare om att vi ska ge tydliga signaler från politiken för vad vi förväntar oss av samhället och hur människor ska bete sig. Och finns det tydliga regler för att de som jobbar i föreningar, ideellt aktiva gruppföreningsledarna ska känna till att det finns krav på dem. Serviceförvaltningens svar på det här är att det ställs krav på föreningar att föreningar skapar förutsättningar för att främja jämställdhet, lika behandling och god etik. I det kravet nämns inte social på grund av att sexuell läggning då. Det är jämställdhet, lika behandling och god etik. Och det är jättebra, men det är inte tillräckligt menar jag. Där menar jag att i de förordningar och det beslut kring föreningsstöd som finns så saknas tydlighet att föreningar ska arbeta aktivt för att motverka utslagning av människor som har en avvikande sexuell läggning då, hbtq-personer. Och därför yrkar jag bifall på motionen för att precis som det sades här tidigare, vi från politiken sänder signal att vi vill ha lika behandling i hela kommunen och att det ska vara tydligt för våra tjänstemän att vi menar att detta ska även innefatta personer, hbtq-personer också. Tack. Tack så mycket, Barbara Krimi. Då lämnar jag ordet till Magnus Bok, Sverigedemokraterna. Tack. Tack, herr ordförande. Först när jag läste denna så kände jag men en berörd, alltså motionen då, berörd just det här med föreningslivet eller berörd någonting annat också. För att sats 2 är jättetydligt med att det handlar om det och att sats 1 är inte lika tydligt. Så vad jag har gjort här är att först och främst, om vi kopplar till det kommunala ansvaret gentemot socialtjänstlagen så finns det ett ansvar för att ge alla ett likvärdigt stöd oavsett sexuell läggning eller könsidentitet. Det finns också med i tjänsteskrivelsen i bilaga till det här ärendet. Vi kan också se att när vi tittar på det direkta föreningsstödet, det alternativ som lades fram gällande socialt bokslut handlade ju bara om en återkoppling från de olika föreningar till hur, vad ska man säga, till hur man uppfattar det så att säga. Men här har vi, i det förslaget som faktiskt gick igenom så har vi tydliga saker. Och ett av dem lyfter ju Berg fram, men där finns även andra sektioner. Som till exempel om vi tittar på
föreningsstödet då som gick igenom på sida 2 gällande övergripande mål. Så handlar det bland annat om att nå social, ökad social gemenskap, samhörighet, minska drogmissbruk, våld, kränkning, rasism, främja jämställdhet, jämlikhet, lika behandling och god etik. Det är det som Barak lyfter fram. Ja, nej, inte. Okej, för det var det du läste. Så det står där under övergripande mål. Sen har vi också allmänna bestämmelser på sida 3 i samma handling. Där det står... Det ska finnas antagna stadgar som medför att föreningen följer demokratiska principer och är öppen för alla personer. Alltså oavsett sexualitet. Så alltså vi kan, om vi tittar på det här så ser vi att det finns, vi är alltså lagstadgat här nu och ger likvärdigt stöd. Ska vara öppen för alla, främja jämställdhet, jämlikhet, lika behandling. Allt det här finns med i det här föreningsstödet som är genomklubbat och som började gälla förra året. Så då för att citera Barak från tidigare, om jag ska göra det från punkt 6. När det finns en lagstiftning behövs inga andra beslut kring detta, som du sa det själv. Så då får jag anta att du också tycker att den här borde vara besvarad. Så att jag kommer yrka på att motionen ska anses besvarad. Tack. Tack så mycket. Magnus Boke lämnar ordet för genmälet till Babak Rahimi. Nej, självklart om det hade varit så att det var lika tydligt som Magnus Boke säger så hade jag yrkat också accepterat att motionen ska anses besvarad precis som jag gjorde kring den första att-satsen. Men jag menar att precis i det du läser, vi har 5 grunder för 5 diskrimineringsgrunder i Sverige. I den texten som finns där kring rutinerna förstått nämns 4 av dem. Den 5:e nämns inte. Och det gör en otydlighet varför den inte nämns när vi säger att det ska vara öppen för alla. Ja, det är öppen. Men det säger ingenting att om man inte jobbar aktivt för att den som blir trakasserad i föreningen för att man har en annan sexuell läggning, det är inte att det inte är stängt. Man kan bli medlem. Men då får man leva med att i omklädningsrummen får höra något kommentar eller något sånt. Då. Där är det föreningsledarnas ansvar att jobba aktivt. Och där måste vi som politiker ge det uppdraget att våra skattemedel, när tjänstepersonerna ska dela föreningsbidrag till föreningar, vara tydlig att det bidraget ska inte gå till föreningar som inte jobbar aktivt mot mobbning av personer som har en annan sexuell läggning. Det syns inte tydligt i det skrivelsen och i det beslut vi har. Och därför menar jag att det är extra viktigt att vi gör det tydligheten. Antingen i rutinerna, i kriterierna för vad en förening ska vara bidragsberättigad till. Vi nämner patriarkatet till exempel. Vi nämner att en förening ska följa svensk kultur, det som anses vara svensk kultur. Men vi nämner inte att man ska motverka sexuell utslagning av människor med avvikande sexuell läggning. Och där blir det en diskrepans. Där blir det att personer kan känna att de blir utslagna och ignorerade och mobbade. Och föreningsledarna gör ingenting. Tack. Magnus Boke för genmäle. Tack. Ja, om det vore så tydligt sades det. Nu är det så att jag citerar rakt ut från handlingarna. Och också var det står. Den från sida 3 var till exempel på punkt 2. Och den från sida 2 har vi på punkt 2 också. Så att ja, det tycker jag är väldigt tydligt. Tack så mycket, Magnus Boke. Det lämnar ordet till Lumna Stensök och Göransson, Moderaterna. Tack, ordförande. Det här motionen är från Babak Rahimi, vänsterpartisten som krokar arm med islamister. Alla är lika inför lagen. Den som utsätts för kränkning eller någon form av hot och våld på grund av sin sexuell läggning, hudfärg eller etnicitet ska få stöd av samhället, och det vill säga av rättsväsendet och olika myndigheter och intresseföreningar. Skattemedel ska såklart inte gå till odemokratiska, rasistiska, antisemitiska och homofoba organisationer och föreningar.
Men föga förvånande att Vänsterpartiet förra mandatperioden inte visade något intresse. När motionen om att Skurups kommun ska stoppa bidrag till studieförbundet Ibn Rushd, som har gång på gång bjudit in homofoba och antisemitiska föreläsare. Konsekvent tänk är tydligen inte Vänsterpartiets starka sida. Så jag yrkar att motionen anses besvarad. Tack. Tack så mycket, Lupna Stensåker Göransson. Då lämnar jag ordet till Barbara Kahimi för genmäle. Jag verkligen beklagar att du har den uppfattningen. Både när det gäller vad jag har gjort. Du kan titta på handlingarna som kommunstyrelsen har haft. Vad jag har svarat kring arbetet som... Ja, det här Ibn Rushd-föreningen som du nämner. Men det är väldigt synd också att du tar ungdomar i Skurup som blir trakasserade när vi diskuterar dem. Så tar du dem som gisslan för att plocka politiska poäng på vad du anser vi som Vänsterpartiet har för sin kring islamister. Som också är fel naturligtvis. Men det är verkligen synd att du låter Skurups ungdomar straffas för den uppfattningen. Verkligen beklagar. Tack så mycket, Barbara Kahimi. Då lämnar jag åt till Ann-Sofie Andersson, Moderaterna. Tack för det, herr ordförande. Ja, i tjänsteskrivelsen daterad till juli 2020 så kan vi sammanfattningsvis läsa att kommunen enligt socialtjänstlagen har ett ansvar att ge alla människor likvärdigt stöd och adekvata insatser oavsett sexuell läggning eller könsidentitet. Verksamheterna arbetar aktivt för att ha rätt kunskap och kompetens att agera vid risk för kränkning, hot eller våld mot såväl hbtq-personer som andra utsatta grupper. Innehållet i tjänsteskrivelsen är, som ni hör, bra sammanfattat. Hur vi i Skurups kommun förhåller oss till alla människor och hur vi stöttar den som behöver någonting extra känner alla till, även vänstern. Gällande kommunala stöd till föreningar och andra organisationer så säger Skurups kommun att man inte är berättigad till kommunalt stöd om man inte aktivt arbetar för jämställdhet och lika behandling. Det här vet alla, även vänstern. I Skuruts kommun gör vi inte skillnad på människor och inom hela kommunen jobbas det aktivt för att säkra lika behandling. Det här vet alla, även vänstern. Ändå vill vänstern gång på gång kidnappa hbtq-frågan och göra den till bara sin egen. Det finns flera partier som vill skapa en bättre livssituation för hbtq-individer utan att för den delen skapa förenklade generaliseringar av en grupp. En attack mot den sexuella frihet som svenska traditioner vilar på, skriver Baba Krimi. Ja, jag håller med om att man blir både arg och ledsen när man hör människor utsättas för hot och våld bara för att man är den man är. Ett exempel att uppröras över är det hedersrelaterade våldet och förtrycket av hbtq-personer som på flera sätt blivit allt mer synligt i Sverige. Till exempel så utsätts barn och ungdomar för konverteringsterapi, så kallad omvändelseterapi, som syftar till att ändra en individs sexuella läggning eller undertrycka en individs könsidentitet, såklart oacceptabelt. Här skulle vänstern kunna ha hunnit bli en stor förebild genom att driva just den här frågan. Det hade också kunnat vara med som ett exempel i motionen som vi idag diskuterar. Men den verkar inte särskilt poppis att tala om. Undrar varför. Jag anser att motionen är besvarad dessutom på ett förträffligt sätt. Tack. Tack så mycket, Ann-Sofie Andersson. Jag lämnar ordet för replik till Barbara Kahimi. Tack, Ann-Sofie, för en bra diskussion. Jag tycker dock att det är lite paradoxalt. Å ena sidan vill du att vi ska vara den som går i beräkten för att slåss för de personer som blir... av med sina rättigheter på olika sätt.
och samtidigt så säger du att det är vi som kidnappar det. Vi har varit väldigt tydliga och välkomnat alla andra partier som har lämnat förslag. Till exempel Liberalerna lämnade förslag att vi ska hissa Pride-flaggan. Och det tyckte vi att det var bra, trots att det var en annan moderat som tyckte att det är vi som har kidnappat den frågan. Det kom från Liberalerna. Vi välkomnar att det är fler partier som aktivt arbetar för att hbtq-personerna ska ha den trygghet som de förtjänar i samhället. Och det är ingen vänster-höger-fråga. Du och jag och flera andra moderater och centerpartister och liberaler och socialdemokrater har varit och agerat och demonstrerat tillsammans för att visa vårt stöd till hbtq-personer. Och nu sitter vi och diskuterar hur vi kan som politiker stötta de personerna. Och det är där förslaget kommer in. Jag hoppas att vi kan hålla oss till den frågan. Kan det här förslaget underlätta för de här ungdomarna som du också hörde vad hon berättade? Kan det här förslaget underlätta för henne att känna trygghet? Då är det fel att säga att det är besvarade och inte bifallade. Tack så mycket. Babacka Heimer lämnar ordet för genmäle till Ann-Sofie Andersson, Moderaterna. Tack så mycket. Jag tror att de flesta lyssnade uppmärksamt på vad jag sa första gången, så jag behöver nog inte gå in och upprepa mig och komma i något slags försvar. I Skurups kommun ska vi alltid jobba för jämlikhet, för alla människor ska behandlas lika oavsett sexuell läggning, etnicitet, funktionsnedsättning eller annat. Och föreningslivet ska vara för alla, inte diskriminera. Det ska vara en verklig frizon där man kan vara där man är. Och skulle föreningslivet eller kommun få till sig att något inte står bra till, så kan vi vara säkra på att detta kommer att tas om hand. Sluta nu att kidnappa frågan, Babak Rahimi. Tack. Tack så mycket, Ann-Sofie Andersson. Sven-Åke Strandberg, kommunens väl, har vi haft ordet. Ja, tack för ordet. Ja, jag konstaterar här att det här fullmäktige är som en hög vindflöjlar, trots att det är rent vindstilla inne. Här är tre stycken ärende med bra tjänsteskrivelser. Och då väljer man ändå att bifalla motionen i de två ärendena. Och sen helt plötsligt så, bara för det kommer från motståndarsidan, då är tjänsteskrivelsen så jäkla bra, så då ska man besvara den. Det är precis lika viktigt att stärka vår talan i den här frågan som i de andra frågorna. Men eftersom jag är konsekvent, så tycker jag att tjänsteskrivelsen har varit väldigt bra, därför så anser jag att den är besvarad. Men ni på andra sidan, ni ska trycka grönt den gången. Tack för ordet. Tack så mycket, Sven-Åke Strandberg. Då har vi Lena Axelsson, Socialdemokraterna. Tack för det. Ja, jag ska först be att få hålla med Sven-Åke Strandberg i den här synpunkten att det är viktigt att vi håller oss stringenta när det gäller vad vi yrkar på de olika förslagen som ligger. Därmed tänker jag vara stringent och yrka att ärendet ska anses besvarat, precis som jag gjorde på de andra. Och jag tänker jag läser innantill, det har sagts väldigt mycket kloka saker, och även Socialdemokraterna naturligtvis värnar om jämställdhet och likaberättigande till olika sexuella läggningar och allt vad det nu kan tänkas. Och jag läser bara innantill den tjänsteskrivelsen som ligger. Icke-stödberättigade föreningar är föreningar med koppling till bland annat patriarkalisk struktur och kultur och som är främmande för svensk värdegrund eller inte tillåts av svensk lag. De är alltså icke-stödberättigade. Med andra ord har förvaltningen, inom parentes kommunen, redan mekanismer som säkerställer att ideella organisationer som inte aktivt arbetar för likabehandling, oavsett sexuell läggning, inte blir aktuella för kommunalt stöd. Och precis som jag sa i de andra två ärenden som vi har haft innan, så är det ju också så att ja, vi har texter, vi har regelverk att förhålla oss till. Men det är också vår, ursäkta uttrycket, förbaskade skyldighet som kommunfullmäktigeledamöter att säga att de efterlevs. För det kan finnas en massa fina paragrafer och lagtexter, men om inte vi som ska värna våra kommuninvånare också ser till så att de efterlevs. För det är också en del av det politiska ansvaret vi har. Som sagt, jag förlänger inte ytterligare, men jag anser att i samsyn med kommunutvecklingsberedningen ska anses besvarat. Tack. Tack så mycket, Lena Axelsson. Då lämnar jag ordet till Lubna Stensåk och Göransson, Moderaterna. Tack, ordförande.
Åsikt och yttrandefrihet är det grundläggande fundamentet i vår demokrati. Jag har respekt att ni inte kanske tycker som oss, men det är bara en åsikt, och den är era åsikt. Så jag har förstått att ni i oppositionen har en uppgift att gnälla på oss, men gör det med måtta när det verkligen behövs. Tack. Tack så mycket, Lubna Stensåker Göransson. Då lämnar ordet till Magnus Bok, Sverigedemokraterna. Tack, herr ordförande. Ja, det som påpekades att det här rörande läsa eller inte läsa tjänsteskrivelserna, där vill jag poängtera att det allt jag sa refererat är direkt från dokumentet som vi själva har tagit beslut om och fattat här i Skurups kommun och denna fullmäktigeförsamling. Vilket också är en skillnad mot om vi jämför mot en nationell lag till exempel. För att här har vi faktiskt varit med och skrivit om det också. Men det är alltså en skillnad mot att... vad ska man säga? Det är en skillnad att bara läsa in tjänsteskrivelserna och faktiskt gå in i de faktiska stördokumenten som vi varit med och författat. Så jag tycker den träffar inte riktigt rätt där, att det skulle vara motsägelsefullt. Tack så mycket, Magnus Bok. Då lämnar ordet till Jörgen Sjöslätt, Centerpartiet. Ja, tack så mycket. Jag hade ju då förmånen att vara ordförande för kommunutvecklingsberedningen när vi hanterade denna motionen. Och precis som jag föreslog då så yrkar jag nu att motionen ska anses besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelsen. Tack. Tack så mycket, Jörgen Sjöslätt. Där är inga fler talare i talarkön. Är vi beredda att gå till beslut? Jag har uppfattat ett bifallsyrkande från Babak Rahim och följande anser att den ska anses besvarad, nämligen Magnus Bok, Lubna Stensåker Göransson, Ann-Sofie Andersson, Sten-Åke Strandberg, Lena Axelsson och Jörgen Sjöslätt. Har jag rätt uppfattat det? Då ställer jag upp de här ärendena, eller yrkandena, mot varandra. De som anser att motionen ska anses besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelserna svarar jag nu. Ja. De som anser att kommunfullmäktige ska bifalla motionen svarar jag nu. Ja. Jag hör att kommunfullmäktige har beslutat anse motionen som besvarad. Då var det avgjort. Då går vi vidare till nästa. Ja, Babak Rahimi. Vänsterpartiet reserverar sig till förmån för eget förslag. Ja, tack. Åh, herregud. Då går vi vidare till ärende nummer 9 som är ett e-förslag om renovering av Rutgersskolans skolgård. Detta har behandlats i kommunstyrelsens och kommunstyrelsens förslag. Det är att kommunfullmäktige beslutar anser förslaget besvarat med hänvisning till tjänsteskrivelsen. Jag lämnar ordet fritt. Lena Axelsson, Socialdemokraterna. Tack för det. Ja, i tjänsteskrivelsen står här att det pågår en översyn av skollokalerna utifrån befolknings- och skolprognoserna, varför förvaltningen bedömer att ställningstagande för en renovering av Rutgersskolans skolgård bör avvakta vidare beslut kring skollokalerna. Och det är väl klokt i sig, man ska inte förila sig och överila sig. Men det finns inget tidsperspektiv i den här skrivelsen från tjänstemännen. Och då tänker jag, det här är en FT3-skola. Hur länge ska barnen då som går på Rutgersskolan behöva vänta och ha en undermålig skolgård? Jag vet inte hur många av er som har gått förbi där. Visst, många skolgårdar är ju som de är vid den här tiden på året. Men vi har så många fina skolor i vår kommun med fantastiska utemiljö. Och jag behöver inte nämna någon av, för ni vet alla, vi har många som är alldeles nya. Men här på Rutgersskolan, där är det faktiskt väldigt trist. Jag har själv gått förbi där när barn har legat plaskat i vattenpölar, för de är ju uppfinningsrika, och gått balansgång på cykelställ, för de hittar på hur mycket som helst. Men det är faktiskt lite orättvist. Och då tänker jag att vi vet ju inte hur länge det här utredningen tar.
Och då kanske de här barnen redan har hunnit att sluta. Så jag har ett tilläggsyrkande som låter enligt följande. Att förvaltningen tar fram förslag på åtgärder som kortsiktigt kan ge barnen på Rutgersskolan en lite mer stimulerande skolgård i väntan på den översyn som det i tjänsteskrivelsen hänvisas till. Tack. Tack så mycket, Lena Axelsson. Jag har inga talare i talarkön. Är vi beredda att gå till beslut? Ursäkta, var det någon som? Det är klubbet. Ja, elektroniken är underbar. Ja, då har vi ett huvudförslag och då röstar vi om det. Och vi har egentligen bara ett förslag och sen har vi då därefter ett tilläggsförslag som jag har nedskrivit här och fått i pappersform. Är det fullmäktiges mening att vi kan besluta anse förslaget, hur ska vi säga här? Besvarat med hänvisning till tjänsteskrivelsen. Ja. Sen har vi då ett tilläggsyrkande som lyder så här. Vi yrkar att förvaltningen tar fram förslag på åtgärder som kortsiktigt kan ge barnen på Rutgersskolan den mest stimulerande skolgård i väntan på den översyn som det i tjänsteskrivelsen hänvisas till. Är det fullmäktiges mening att vi ska bifalla det tilläggsyrkandet? Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå det tilläggsyrkandet? Ja. Jag hör att fullmäktige har beslutat att avslå det tilläggsyrkandet. Då är det omröstning begärd, ja. Och då, det ska verkställas. Ja, det är avslaget. Ja. Då är propositionsordningen den att de som röstar ja röstar för att avslå tilläggsyrkandet. Och de som röstar nej beslutar att bifalla tilläggsyrkandet. Så ja, nu har 41 stycken röster avgivna och utfallet blev 23 stycken röster ja, det vill säga avslag på tilläggsökandet och 18 stycken nej, det vill säga bifall. Jag finner att kommunfullmäktige beslutat avslå tilläggsökandet. Nu ska vi se. Då går vi vidare till ärende nummer 10 som är ett svar på förslag från Rutgersskolan om att bygga en linbana på lekplatsen vid Prästamosseskolan. Detta har hanterats i kommunutvecklingsberedningen och de har ett förslag till kommunfullmäktige. Kommunfullmäktige beslutar att bifalla motionen med följande tilläggsyrkande. Finansieringen sker kommunens egna kapital. Men när det passerade kommunstyrelsen så låter det lite annorlunda. Finansieringen sker ur befintlig investeringsbudget, serviceförvaltningen och offentlig miljö. I övrigt har kommunstyrelsen inget att invända mot kommunutvecklingsberedningens förslag. Jag lämnar ordet fritt. Franziska Kärchner, varsågod. Jag behöver avlägsna mig, men jag sitter kvar på denna också så blir det till nästa fråga i så fall. Jag behöver avlägsna mig. Okej. Okay. Mm. Då lämnar jag ordet till Jörgen Sjöslätt, Centerpartiet. Så mycket för det. Det här var då ett förslag från skolrådet på Rutgersskolan om att bygga en linbana på lekplatsen vid Prästamossen. Och ofta så blir ungdomarnas förslag ganska styvmodigt behandlade. Så därför så känns det väldigt roligt tycker jag att alla var överens i kommunutvecklingsberedningen om att säga ja till det här förslaget.
och att det även har blivit välvilligt behandlat i kommunstyrelsen. Så jag yrkar bifall till kommunutvecklingsberedningens förslag att bifalla motionen och då till även till kommunstyrelsens förslag till finansiering. Sjöslätt, jag lämnar ordet till Sven-Åke Strandberg. Ja, tack för ordet. Jo, den här linblånan den blev nerplockad när man anlade den nya lekplatsen. Och det är lite grann i syn, för det var väldigt populär linblåna. Det var många som vallfärdade dit där för att åka på den. Så att jag yrkar bifall till kommunutvecklingsberedningens förslag och bifall till motionen. Tack. Tack så mycket. Det är inga fler talare i talarkön. Och då ska vi se. Vi har då ett yrkande att bifalla motionen. Men finansieringen har man då uttryckt på ett annat sätt i kommunstyrelsen. Jag ställer proposition på förslaget ifrån kommunutvecklingsberedningen men finansieringen ifrån kommunstyrelsen. Kan vi godta den formuleringen? Ja, det finns ju egentligen bara då två stycken bifall. Och jag undrar om kommunfullmäktige yrkar godta att motionen bifalles med den noteringen att finansieringen sker ur befintlig investeringsbudget, serviceförvaltningen och offentlig miljö. Svarade jag då nu? Ja, finner att kommunfullmäktige har bifallet motionen. Ska vi byta där då? Ursäkta? Ska vi byta person där nu? Vi byter person, ja. Ja, då. Det är Per Moberg som går in som tjänstgörande. Yep. Då är vi inne på ärende 11 och det är då en interpellation från Barbara Rahimi till kommunstyrelsens ordförande om fastighetsnära insamling av förpackningar. Och där har vi idag, eller ja, nyligen fått in ett svar. Jag lämnar ordet fritt. Barbara Rahimi, Vänsterpartiet. Ja, tack. Jag vill tacka Johan Bolinder för att han svarade på motionen på ett bra sätt och tydliggjorde sitt perspektiv av saken. Jag är inte lika optimistisk som han är och jag vill också tacka för att det kom i god tid faktiskt. Jag fick det i fredag så man väntade inte till 24 timmar innan. Det tackar jag för. Sen tänker jag att det här är ett ärende som vi får återkomma till. För det är ju, jag är inte helt överens om och vi, liksom, den synpunkten vi har fått av förvaltningen tyder på annat än det som Johan Bolinder utlovar här. Att det ska vara kostnadseffektivt i framtiden. Så snart som till sommaren kommer vi att se en kostnadshöjning och därefter också från 1 januari. Men det finns anledning att återkomma till det. Backar hem med, då har jag Per Moberg, Vänsterpartiet. Ja. Tack. Ja, jag vill också passa på att tacka Johan Bolinder för att han har gett ett bra svar på vår interpellation. Och det återstår ju att se om kommunen kommer att kunna leva upp till kravet på att tillämpa det nya regelverket från årsskiftet. Och baserat på våra efterforskningar så är vi lite mer osäkra på om den tvärsäkerhet som svaret andas verkligen har stöd i den faktiska verkligheten i kommunen och dess förvaltning. Och vi kommer att följa processen noga som sagt. Men det är ju glädjande att åtminstone ambitionen finns hos styret med detta. Men en del delar av svaret ger upphov till frågor och kommentarer. För det första så vill vi gärna veta vilka väsentliga oklarheter i den nya lagstiftningen som kommunstyrelsens ordförande anser föreligger, vilket gör att processen ännu så länge inte har kommit längre i Skurup. För det är uppenbarligen inte en bild som delas av särskilt många. De flesta kommuner i Skåne har redan sedan länge gått över till ett system med fastighetsnära insamling av förpackningar.
helt enkelt för att det är mycket bättre för miljön. Och de verkar inte de minsta bekymrade av lagstiftningen. Den bild vi har fått är snarare att Johan Bolinder personligen har ett starkt motstånd mot hela idén med fastighetsnära insamling. Och det står honom givetvis fritt att ha personligen. Men om i sin roll som kommunstyrelsens ordförande så borde han inte låta detta leda till att försöka sabotera processen med att införa något som är ett nationellt lagkrav genom juridiska spetsfundigheter. Om det är det Johan Bolinder menar med det nya styrets höga miljöambitioner så blir vi lite oroliga för framtiden. Och för det andra är det intressant att notera att kommunstyrelsens ordförande beskriver att Skurups kommun idag har ett unikt system med stor nytta och låg kostnad för kommuninvånarna. Och det är sant att det system som Skurup har idag med sopbilar som väger restavfallet numera är relativt unikt. Men det beror på att de flesta andra kommuner har övergett det. Och det systemet var absolut ett stort framsteg när det kom eftersom det skapade incitament för att minska mängden restavfall. Men idag har det här systemet kommit till vägs ände. Det finns idag i princip bara en entreprenör som fortfarande erbjuder den här typen av sophämtning, vilket innebär att den entreprenören är ganska fri att sätta sina priser som den vill. Till de kommuner som fortfarande insisterar på att ha detta system. Och de här fordonen är utslitna och vågsystemet är opålitligt, vilket ofta leder till felvägning. Så det kan diskuteras om kostnaden verkligen är så låg som Johan Bolinder vill påskina för konsumenterna. Och det är bara möjligt att hävda att man samtidigt bortser från de miljökostnader som försämrad återvinningsgrad ger upphov till. Det är kostnader som visserligen inte märks i den enskilde konsumentens plånbok direkt, men som vi alla kommer att få betala ett mycket högt pris för i framtiden när klimatförändringar och andra negativa miljöförändringar accelererar. Ibland undrar man om vårt nuvarande styre tror att Skurups kommun ligger i någon slags glasbubbla där naturens lagar inte gäller för andra. Som för andra. Kommunstyrelsens ordförande anser för det tredje inte att de justeringar som behöver göras i sophanteringen föranleder något behov av politiska beslut i dagsläget. Då verkar han leva enligt devisen om att ta en dag i taget. Och det är kanske ett behagligt sätt att leva för de som har privilegiet att vara bekymmerslös. Men det är knappast ett sätt att planera som anstår den högsta politikern i en kommun. Senast i juni 2023 måste kommunstyrelsen lämna förslag till beslut om hur ett nytt insamlingssystem ska se ut. För en ordförande i kommunstyrelsen så borde rimligtvis en tidshorisont på 3 månader ingå i dagsläget. Hade Vänsterpartiets budget gått igenom så hade det funnits väsentligt mer personalresurser på miljöstrategiska enheten. Och då hade det känts betydligt mer realistiskt att processen hade kunnat hinnas med i tid. Nu återstår det att se om det går. Den som lever får se. Tack. Tack så mycket Per Moberg. Annelie Nilsson, Centerpartiet har begärt ordet. Varsågod. Jag har en annan reflektion på den här interpellationen och det är svaret om det är kommunstyrelsens ordförande som avgiver svaret eller det är Johan Bolinder som moderat. Eftersom vi har moderatloggan uppe i hörnet så känns det som att det här svaret företräder bara moderaterna och inte kommunstyrelsen. Och det är en frågeställning, ska vi acceptera våra politiska loggor på sådana här svar? Och det ställer egentligen till fullmäktiges ordförande. Om vi inte ska vara lite stringenta där, hur vi bemöter fullmäktige i våra svar. Vem är det som svarar? När kan vi använda våra loggor? Och det är likadant så vi inte får in våra loggor på fel ställen eller i valkampanjer i kommunhuset. För respekt för våra tjänstemän. Tack. Tack så mycket. Där är inga fler talare i talarkön. Kan vi lägga detta till handlingarna? Ja. Så gör vi det. Då ska jag berätta lite grann om motioner som har kommit in. Här föreligger en motion ifrån Babak Rahimi om gratis frukost. Den remitteras till medborgarberedningen. Sen ska vi en motion till från Babak Rahimi, Vänsterpartiet, med Vänsterpartiets logga. Och den anmäler jag bara, det är ett yrkande att införa en modell där försörjningsstödet justeras ifall den genomsnittliga inflationen under 3-månadersperioden överstiger 7%. Den kommer vi att ta ställning till. Sedan är här då en... Ursäkta? Babak Rahimi, varsågod.
Jag undrar om det är så att man inte ska ha logga i motionen eftersom ordförande kände behov av att påpeka detta. Nej, jag har inga synpunkter. Det är innehållet i handlingarna som för mig är det viktiga. Ja. Om det är en logga eller ej, det personligen och säkert här uppifrån, bekommer oss inte. Om det är en passning till tidigare diskussion så handlade det om en arvoderad politiker som är representerad av kommunen använder sitt partipolitiska logga, inte som motioner. Trots allt är han kommunstyrelsens ordförande och det är även i det fallet innehållet som är avgörande. Hur som helst, vi har dessutom fått in en interpellation till socialnämndsutskottets ordförande Åsa Ekblad om brister i kontinuiteten gällande antal högt olika medarbetare inom hemtjänsten som besöker våra äldre. Och vi har redan haft det uppe här i presidiet och beslutat att den interpellationen får ställas och besvaras vid nästa möte. Ja. Är det inte fullmäktige som ska pröva den frågan? Det är väl inte presidiet som bestämmer att den får ställas? Det är hela fullmäktige. Jo, det är rätt. Kan fullmäktige besluta att denna interpellationen till Åsa Ekblad får ställas? Ja, att fullmäktige har beslutat bifalla att den får ställas. Sen har vi då en avsägelse. Det är Mattias Svedman, Vänsterpartiet, som önskar avsäga sig sitt uppdrag som nämndeman i tingsrätt, i Östra tingsrätt på grund av sjukdom. Det anmäles. Ja, beslutar vi ett fråga om de har ett nytt förslag. Ursäkta. Har Vänsterpartiet något nytt förslag till nämndeman? Och vem är det? Vi återkommer till nästa månad. Återkommer. Tack så mycket. Beviljade vi hans avsägelse eller inte? Mest för att jag hängde med på den svängen först och främst. Kan vi bevilja Mattias Svedman, Vänsterpartiets sitt uppdrag att avsäga sitt uppdrag som nämnde man i Östra tingsrätt? Ja. Då har vi fattat det beslutet. Originalhandlingarna på. Ja, vill Lars Nyström, Sverigedemokraterna, en annan ordningsfråga? Ja, tack herr ordförande. Nämndemän, om de avsäger sig, så ska väl de meddela till domstolen. Och det är domstolen som beviljar avsägelse. Så vi kan inte sitta och bevilja den, för att den avsägelse som beviljar domstolen. Beroende på vilken nu det är, det var det tingsrätten i detta fallet. Tack. Enligt kommunjuristen så utser vi och vi entlediga också nämndemän i tingsrätten. Och så skickar vi detta där till tingsrätten. Jaha, det var väl den sista punkten om jag har förstått rätt. Och då får vi ju avsluta dagens fullmäktigemöte och jag tackar alla som har varit närvarande och på ett livligt sätt deltagit i debatten. Tack ska ni ha. Tack så mycket.